Nu har jag varit till Nusnäs och hämtat ungefär 60-70 knivar som jag ska gå igenom. Och när jag kommer hem då först lägger jag upp alla på bordet så jag ser vilka storlekar jag har att jobba med. Och det är 3 olika sorter, eller storlekar. Och det är från en nästan ny kniv och så en mellanslipad och en väldigt liten kort ägg. Och när jag har gjort det så färgmärker jag med tusch äggen. För att det ska vara lättare att se när jag börjar att jag har rätt vinkel på kniven, eller hållaren. Och så sen börjar jag och sätta in den i hållaren, justera in vinklarna lite och börja testa att den sitter bra, kniven. Sen slipar jag varje sida ända tills jag ser att jag har en råägg som kommer fram, och då är det viktigt att man har mycket ljus så man ser den. Och så håller jag på att slipa tills jag har gjort 10 knivar. Och då är det dags att byta vatten i maskinen, för det blir mycket metallspån. Och så fortsätter jag med 10 knivar till i samma sätt. Och så när jag har gjort 20 knivar, då får vi ställa om maskinen så att vi får rotation åt rätt håll på brynskivan. Och då börjar jag smörja in brynskivan med lite pasta. Det polerar samtidigt. Och så kör jag 5 knivar och så på med mer pasta. För att den slits ju bort. Och så håller jag på ända tills jag har gjort alla 20. Och sen är det dags att byta knivar. Ta fram 20 nya. Och så håller det på till jag har gjort alla. Jag hämtar knivar ungefär 3-4 gånger i Nusnäs. Och det är 60-70 varje gång. Så det blir 250 knivar i månaden. Jag var kompis med Roger som var vd här tidigare. Och han ringde och frågade om jag ville ha lite extra jobb. Och det vill jag. Nej, men det har varit intressant. Liksom. Det är ju utvecklande också för mig själv att hålla på med det. Jag stod ju och slipa mycket knivar utan att få någon återkoppling. Och så sen det var när Henrik började, så liksom då började det komma fram att de ville ha en annan vinkel på kniven. Äggen vart för skör när de täljde. Så då kom vi fram till att de ville ha 27 grader på äggen. Och att de ville ha en brynfas. Jag hade nog inte gjort den här brynfasen nog markant. Utan den vart för spröd, äggen. Och nu tror jag att de flesta i alla fall är nöjd med hur de får kniven.